Han Solo. Jag är kapten på Millennium Falcon. Har du aldrig hört talas om Millennium Falcon? Det är ju skeppet som klarade Kesselrutten på mindre än 12 parsecs. Nu kör vi! Jag klarar lätt Imperiets rymdskepp. Hon är tillräckligt snabb för dig, gamle man. Låt oss bara säga att vi gärna vill undvika alla kejserliga förvecklingar. Ja, det är det som är själva grejen, eller hur?